Och den är väldigt väl avpassad för avancerad flygning också. Det är många som har fått sina första lärospån i hur man gör rollar och loopings i en sån här Saab Zafir. Och totalt så tillverkades drygt 300. Exakta siffran var 323 stycken Saab 91 Zafir. Det är rätt bra för ett svenskt plan. För er som är motorintresserade också ska vi säga att de här maskinerna Saab 91 B och C, de är utrustade med amerikanska Lycoming.